Så släpper mot Sköld. Sköld är före Biskupic, går omkull. Och då är det vadå? Det är blåst frispark. Men det är rött kort på Biskupic. Målchansutvisning på Marko Biskupic. Han krokar i Sköld som trycker sig in framför chilenaren. Gerzic som gör det väldigt elegant i första läget. Reprisen avslöjar inte så mycket. Där krokar Biskupic in i fötterna på Sköld. Sidan straffområdet.